Hej och välkomna till mer Minecraft med Affe och David. Joho. Joho. Hej. Så det här är då alltså Feed the Beast. Minecraft. Modpack. Vi valde det för att vi brukar kolla, eller jag i alla fall brukar kolla på några från den servern. Så det här modpacket är ju till för den servern då. Egentligen. Affe, du har skogsrensare. Och Affe är väldigt bra på det här. Nej, det är jag inte. Lyd Affe spelar till lite mer än ja, nu kör vi. Jag ska dit på tugga trä. Vad ska vi börja med? Jag vet inte, jag ska börja försöka bygga ett hus. Ditt svin. Finns det normalt trä någonstans eller? Ja. Det finns inte normalt i Feed the Beast. Det är ingen som är normalt. Jag vet inte vilket håll. Achievement getting wood. Jag tror inte jag fick den. Tryck X. Varför då? Gör det. Nej, varför då? Gör det. Men vad händer då? Inget farligt. Tryck bara. Jaha, men... Och så börjar, och så börjar det regna. Tar ni bort det? Inte båda samtidigt. Varför inte? Och efter några dagars kamp så fick vi egentligen det att funka med... Så mycket ram vill ha. 8 gig! 4 gig, för jag håller en server samtidigt. Vadå, det gör jag med. Men jag köper 5. Men, kanske det var, det var, var det att det var mörkt trä eller? Tycker ni det är helt onödigt? Så här tänkte jag att vi kunde bygga huset. Har du byggt ett hus? Nej, men grund... Nå, det blir väldigt stort, men... En sak ni ska komma ihåg. Koppar och sånt, det finns högt upp. Okay. Vi kör med factorizations or distributation. Jajamän. Ja, inte för att fatta någonting om det, men... Affe är sån här förklarare för alla er som vet mycket om det här. Yeah. Någon av den här bikupan hänger i trä. Får jag hugga ner det trädet? Ja, det kan du göra. Dun. Oh, bibelag. Vad var i... Alltså vad är det mer som står på dem? Can produce 250 EU till generator. Vart var huset vi skulle bygga på, va? Jag har byggt sådana här pelare uppe i vattnet. Indus water. Jaha, vi ser ett sånt hus. Det är ute. What the fuck? Ja, jag hugger ner lite mer normala träd. Jag försöker ta saplings också, kan vi odla det istället. Vi behöver mat. Har vi monster på? Ja. Det laggar. Stäng av din server då. De tar ingenting. Klart han gör. Så, nu är jag bright igen. Nej. Alltså. Finns det inte mer monster så på natten också? Nej. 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 Så. Nej. Nu är det bara att sätta plankor över här då. Vi ska inte dra upp den lite bit i luften då. Hur kan vi göra? En, två stycken till tycker jag. Räcker. Och sen planks. Planks ja. På de pelarna så. Eller ja, men pelarna ska gå upp. Liksom. Så. Alltså.
Inte för att fixa mycket normalt. Oj. Men det är sånt man får fixa efteråt. Normalt träd. Mm. Det finns ett sätt som vi kan fixa det, men då behöver vi guld. Taffe tänker stort direkt. Nej, den är jätteliten den saken. En båtmaskin. Nej, men ni är så. Vi kunde fixa flacklor. Ja, har redan. I think we need some here at the house. Har du en pick to mill? Strax. Vad gör ni det nu? Så får jag tre. Åh, äpple! Det heter jag. Aj då. En zombie utan svärd. En zombie utan svärd? Ja, här kan jag stå och slå honom. Jaha, du menar att du inte hade något svärd? Åh, oh, en till! Oh fuck. Oj, det är mört. Vad droppar han? Han droppar sin skalle. Fick du en zombie huvud? Tror det. Fusk. Det är rare drop i Fear the Beast. Och på första gubben också. Här för, här är någonting. Nej, skit i mig bara. Ja, det är Amber. Det kan jag inte ta. Aj, jag dör! Jävlar, den här kossan skrämde livet ur mig. Döda kossan då? Ja, men hur fan ska vi komma upp i vårt hus nu? Sätta plankor. Jag har inga plankor. Här jag har. Varför är han typ arg i hans huvud? För det är så han ser ut. Kan du komma upp där? Hej. Men vi får göra så här. Är det någon av er som har dirt eller? Hej. Hej. Kan du skaffa några dirt? Kan du göra... Jag fick zombie brain. Ja, då vi kan du göra crafting tablen. Jag har det här borta. Aha. Nej, det var inte bra. Det var inte bra. Flytta på dig. Aj. Headshot. Eller ska fixa egen dirt. Jag är där. Gör det. Jag är där. Eller kan man äta hjärnan? Va? Nej. Ha! Du går efter mig nu! Vad, fick du en zombie brain eller vadå? Ja. På första zombien jag dödade. Men det är ingen rare drop. Du sa ju det. Huvud sa du ju. Ja men, jaha. Ja men huvud kan man inte ens få. Det vet jag inte. Jo, det kan man. Ja, för vi behöver en ung. Ja. Höll upp på att fixa. En spade är bättre att använda till dirt. Vad är det för år? Amber. Vi kan göra kakor. Ja. Nu har jag tillräckligt för att göra en ugn. Jag ska bara göra en till workbench. Ja du, gör en trä. Jag har redan. Ja men jag tänkte göra en till workbench. Jag tycker workbench. Ja, jag gör en till för ni som är bort. Både jag för julen. Slänger du in en... eller jag kan dela mitt trä. Alltså vi kommer behöva dem sen så det är lugnt. Mat. Jag får lite sten av dig. Tack. Har du trä för? Du tar ju bara allting jag har. Du får en gyngel planka. En! Ja. Damn, vad hygglig du var. Jag kanske behöver något mer, vet du. Vänta, jag hade tre ugnen, ja. Jag behöver sten. Tack. Men... Aj! Vad gör ni? Jag tar allting jag gräver. Jag är inte så snäll. Men sen är det inte lika snäll när jag tappade.
du är jävligt... Så nu behöver inte jag mer. Behöver du mat eller? Kan byta. Jag ska ha två. Släng in en karbete då. Tror du inte det är tre att håller till båda dem? Ja, inte åtta då, skulle du inte. Aj! Nej, det är dömt rätt vän. Är det någon som har mat? Ja. Dåligt. Aj. Aj! Så. Vad fan är det här? What you doing over there? Var inte en till kossa här uppe eller? Jo, jag dödade en. Vad? Du var ju död den kossan. I'm looking for one. Men man ser det landskapet i träd. Oj. Nej, det gjorde inte ont. Åh, oh, varför är det en fladdermus här uppe i levande världen? I levande världen? Inte i... Oj, så det ska vara ner dem. I Nether. Så spånar eldfladdermus. Jukka, hur kom du upp? Det finns trappa på andra sidan, men jag ska göra den på den här sidan också så fort vi har byggt ramen. Här? Men sluta! Det kommer inte upp ändå. Vänta. Kanske. Så. Purple Anthem Sapling. Där. Jag kommer inte alls upp här. Nu är det nog. Jädra vad det hoppar iväg! Vart fan så tog den annars ut bit i vägen? Här. Om den är i vattnet. Oj! Blött kött, fy fan. Tycker ni vi ska bygga sån här cobblestone wall runt bara eller? Vi ska inte använda dem lite mer fancy pants då. Som vadå? Typ Cycroft. Vad kan man göra då? Så sök på XY. XY, så jag är tillbaka. Det kraschade när jag tryckte på enter, fast det skulle jag inte gjort ändå. XY, men det kommer inte upp någonting när jag söker på XY. Jo, nu gjorde det. Ja, men hur gör man sådana där röd? Hur får man sådana där? Mina. Jaha. Har vi hittat någon sådan ändå då? Nej. En kossa! Men det är inte snyggt som vägg eller? Nej, det är snyggast som typ golv eller gång eller något sådär. Ja. Har du tre eller? Nå, plankor då. Ja, ge mig två. Vad gör du då? Men jag hoppade ner ett hål. Jag bara sprang och hoppade så var det ett hål helt plötsligt. Men jag hade landat på kanten. Köp en lott. Får jag göra en farm här nedanför? Vad är det för någon? En vanlig farm. Bygg på. Den här plankan ska bort. Vi ska inte bort till det där witch-shotet som vi hittade i början innan vi började spela. Nej. Jo, jag vill se det. Kom hit då. Vänta, jag ska bara samla på mig lite stuffs. Vad är det första maskinen man kan göra? Som du kan göra? Men liksom lättast att göra. Lättast att göra? Det beror på vad ni vill gå för väg. Den högra. Va? Jag vet inte. När man liksom, när du går industrial craft eller factorization. Va? Factory väljer du. Ja, bra David. Mycket bra val. Kan man bara söka på factory? Sök på pulverizer.
Eller machine frame. Pulverizer. Men det är sådana jag inte har kört med. Ja, nya. Det är därför jag ska lära er dem. Ja. Men vi behöver mine en del för det. Så vi får köra standard först. Eller så gör vi alltihop. Ja, det går bra det med. Det är mycket lättare och eller det är en riktigt bra start. Eller måste jag. Vad är det? Kol. Jag har tre, ja. Har jag tre frågor när jag stått och huggt tre i typ 5 minuter? Oh my god. Smart är alltså. Jag vill verkligen börja med det traincraft liksom. Istället för pipe så tycker vi använda tåg typ. Bygger quarry någonstans långt bort i typ en öken eller någonting och så fraktar vi via tåg. Jag tror inte jag kan ta den. Vad är det här för något? Det är typ en diamant eller någonting. Och så då? Alltså, en kristall menar du David? Ja, kan man ta det med iron eller stenpick eller? Du kan ta den med handen eller? Och du kan någonting, helt otroligt. Men vad gör man för den? Jag vet inte. Det är typ bara dekorationer. Ja. Den här riktiga variationen. Achievement get. Achievement.crystal. Quartz crystal. Quartz. Jag kan inte göra något mer. Ska vi ta och börja mina? Eller vänta. Vi måste nästan fixa mat först eller? Och jag har gjort det. Ja, är det någon som har ben eller? Ja, det ligger i lådan. Jag har hittat en liten gruva här som jag har tagit lite saker i. Jag har en del käk, ja. Vad fan? Det är majs. Majs? Ja, majs. Det kommer från Cycraft. Ja, jag kommer tillbaka nu. Ja, men då drar vi till Witchhattet så. Long fall boots. Oh, de är dyra. Japp. Travelers. Jag vet lite sån här. Nej, hur fast var det? Åh, är det väl traveling typ. Jag ska bara mina lite till. Det är jag. Ja, men hur fan gör man såna skor då? Or boots of traveling? Ja. Du måste researcha dem. Ja, det är sån här magisocker va. Ja. Tomcraft. Ja. Så kan man ju göra såna här roliga glas som man bara som man satt ut kan göra sönder. Va? Det blir, man kan researcha såna här glas liksom. Den som sätter ut dem kan bara förstöra dem. Jaha. De. Jag får en del kod nu. Bra. Bra, bra, bra. Vi behöver hitta en spawner. Mm. Man kan alla göra spawners också. Mm. Men det är jobbigt. Nej, det är bara med dem sedigt. Nej, men man kan inte man kanske inte kan göra det i Minecraft. Ej, vad helst vad saker jag hittar, eller? Jag gräver neråt lite så kommer nya saker att in, så jag kommer snart en ny bedrock säkert. Ja, nu är en ny sak. Den kan jag inte ta med min stenpick. Electric jetpack är de svåra att göra. Nej. Jättepack. Nej, det var inte svårt. Men sen måste man ha solar panels också. Det finns Ultimate Hybrid Solar Panel. Nej, är det dom? Oh, nej. Vadå nej? Det låter ju awesome ju. Jaha, de andra maskinerna lite, bra. Sist jag använde det, så tog det något förbannat lång tid. Åh, vilken cool år eller? Lyser när man... Det lyser grönt när man börjar hugga den. Så kan man kontrollera vädret också. Det är säkert Sycorium. Vad sa du för? Det är säkert Sycorium. Nej, jag tror det var Earth Shard. Jaha, det kan jag. Det är Tomcraft. Åh, han är mer.
Nu är jag på väg tillbaka. Att jag ska bara komma upp härifrån. Kommer du hitta någonting på vägen? Det jag göra. Typ som en gris som... Bara så ni vet, vi kommer få väldigt mycket aluminium. Aluminium. Och det går inte att använda sig jättemycket. Nej, vadå då? Det har vi i alla fall. Även bikupa. Åh, jag ser sån här berg med lava och sån där sak. Välkommen. Typ. Vad är det här eller? Det forsar vatten ur berget. Du! Vart då? Jag vet inte. Här. Det måste jag se. Jag sätter en waypoint här. Eller är det något viktigt? Nej, men jag tror att det är sån här... Det finns vissa biomes. Vad heter biomet? Mm. Det finns ju extra biomes. Autumn woods. Autumn woods. Alltså höstträd. Jag kan sätta en waypoint här. Den får heta vatten ur berget. .com. Vad fan? Det är riktigt pumpas upp vatten ju. Jag säger det. Vad är vårt hus? Över berget av vårt. Vad gör Affe under mig? Jaha, är det det? Jag minar. Men nu drar vi till Witchat då. För att det blir natt. Fan vad lite djur det är omkring, eller? Djur? Ja. Eller bra. Djur. Vill du inte ha får, grisar, kossor, höns? Du sa att det var mycket, eller? Lite, så. Han var ju sarkastisk. Nej, jag sa lite. Jaha. Kanske ska sätta en waypoint vid vårat hus. Jag dör snart. Har vi ung? Det är bara borta. Det är borta. Jag har 4 stycken. Ugnar? Ja. Varför har vi 4 stycken? Men ska vi göra... Hur ska vi mina då? Gå ner i någon grotta. Allt är bäst. Eller du, vi kan gå ner i ravinen dit då. Där borta. Vad är det här för planter eller? Majs. Majs. Fint. 8, 16, 24. Cob och corn. Cob och corn. Alltså jävla mycket railcraft socker det finns eller? Nu börjar det lagga. 26 fps. Det blir bättre sen man har sprungit en bit runt så är det renderat överallt. Vill du mat? Försök att inte springa. Vi har mat nu. Tycker ni vi ska börja med sån här typ... biodling också? Ja, men det tar ett litet tag att få det. Nej. Inte riktigt. Det går rätt lätt faktiskt. Och man kan se sådana här recept på att uppgradera kistor nu. Japp. Yep. De kan jag i huvudet i alla fall. Normal chest to copper chest. Zombie. Har vi copper? Nej. Vad kan man göra med zombie brain? Ingenting. Hur gör man spawners då eller? Va? Hur gör man spawners? Jag vill ha majs. Men chilla. David vill ha allt. Alltså, du vill ha allt samma gång. Ja. Du får problemet chilla. Ja. Jag kan inte ge dig allting. Anta att ingen vill använda trä pickaxe och elda med den då. Jag hoppas att jag kommer ner till typ level 10-11 här någonstans. Så jag kan börja strip mine. Innan den här stenpicken tar slut. Jaha. Bra att veta. Jocke! Mm. Nej. Kolla på mig. Man skriver fortfarande inte med tab. Vad är det här för något eller?
Crude oil. Vadå, vad hittar du?